Balubo och välkomna tillbaka till en helt ny video. Säg till dem. Idag så sitter jag faktiskt här med vdn från Clean Drinks, aka Sebastian. What's up, är det bra eller? Jag har ju skapat en challenge som heter Skrattar vi så vinner du Clean Drinks. Och då har ni skickat in videos till min mail som heter vincleandrinks@gmail.com. Och det finns massa videos här. Och om det är någon person som lyckas få oss att skratta, då kommer vi skicka Clean Drinks bak till dem. Jag tycker inte det var kul. Men det var inte kul. Ja. Men jag tycker det är sjukt ibland att typ så här, den här personen hade skrivit roligt som fasen. Det är någon som verkligen så bara skrattat och bara, det här är bästa videon som skickas, så ser du så här, vi reagerar inte ens. Förstår du? Här har jag sjukt roliga klipp. Garvar du inte är du sjuk. Okej. Okay. Let's take a picture. It's a video. Nej, det här det var inte heller så här. Nej. Ease Clean Drinks, okej. Okay. Det är bara att skicka ett flak, du kommer garva. Okej, okay. Självsäker. You know that feeling when a guy nuts inside you? No. fan, okej. Okay. Det var första. Så ett flak har man vunnit nu. Shit, folk, ja, blir du uttråkad? Fan, nu är det dags, kom igen nu. Oh my god, alltså, hörru. Fan, alltså, det känns som att vissa typ, alltså, det är typ 12-åringar som har skickat in dessa grejer. Ja, välkommen Diana. Thank you. Om någon av oss skrattar, Clean Drinks till vinnaren. Let's. Вот у нас два мальчика катаются, не один. Да, киселётик. О, nej. Det är så jävligt. Hur dum kan man vara? Fan, den var kul. Vem var skickade det här? Grattis, modellen. Clean Drinks vlog. Fan vad kul. Ryssar är väl så här generellt ganska roliga? Ja, alltså jag tycker också det. Ryssar, alltså, de är helt flippade. Det är så här, alltså det är så kul alltså. Alltså jag fattar inte. Det är helt sjukt faktiskt. Hade det varit en riss hade det varit roligt. Det är såhär, åh bläk, det är någon i bakgrunden. Vi tar några till. Det är så många som har. Ja, som fan. Jag kommer göra fler sådana här avsnitt, så om ni vill skicka in roliga videos där jag kommer göra med olika gäster och sånt, då är det vincleandrinks@gmail.com. Skicka in videos där så kanske just du vinner Clean Drinks, eller hur? Säg dem. Du får köra en tävling, följbän, vinna ett flak också. Helt oklar tävling. Ni kommer garva till 50%. Jag tror det. Alltså grejen är också, jag vet själv alltså, typ, hur min humor har evolverat. Alltså när jag var liten, när ni var små också mindre. Alltså man tyckte ju andra grejer var roliga. Det typ kommer i ålder och sånt. Och tycker inte också det? Ja. Det är lite typ, så här, för att vissa grejer kan ju vara ganska typ så här, barnhumor. Känner inte det? Have you been peckish during the night? Only someone's been at me cheese.
Ärligt, det där var inte, det där var bara äckligt. Jag älskar att skratta, jag tycker om att se roliga videor. Men idag, det här var så dåliga videor. Ni har dåliga videos. Jag tycker att vi ska göra en till sån här video en annan dag snart. Okej. Okay. Faktiskt. För vänta, vi gör så här. Om du väljer ut, så kör vi en challenge. Om du får med att skratta. Okej, okay, men då, jag väljer ut videos från folk som har skickat. Ja, exakt. Ja, så skicka in vincleanrings@gmail.com. Jag kommer välja ut handplockade videos, så jag kommer sitta med det här då. Och så kommer jag visa. Nu när vi ska dra, i Malmö. Ja, tack för det. Ja, perfekt. Så, jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Lämna jättegärna en like. Kan vi snälla nå, hur många likes vi har? Några en halv miljon likes. Ja, det är jätterimligt, så vad fan alltså, det är såhär, det är annars pappas också där, men vad fan. Skriv en kommentar, gilla, och vem väljer du en av kommentarerna som också får skratt till? Hej, shit, vem fan är det som det är? Hoppas ni gillar den här videon, tack för att ni kollade, så ses vi i en ny video imorgon. Det kan ni få höra så jävla bra så länge då.